det finns mer att ta av. Och här har vi mera mark att jobba med. Det känns att vi har någonting på gång. Men en Volvo rakt igenom. Vi ville behålla det så. Och nu är det dags att lufta den en andra gång. Vi var inte helt nöjda förra gången, så det är nu det gäller. Det ska bli riktigt kul att kunna sträcka ut på en längre bana här i Eskilstuna och se om hon kan slå rekordet.